要啊，都行行了，今天也是比较不深。不然呢？啊，现在什么？要听的听嘛，听的，怎么了？Det blir jag inte det. Men är det lite tråkigt, så jag tänkte att jag ska fram mig i Göteborg där vi snart då. Det är bara en hoppas kvar. Sen är det Backaplan och jag ska byta skolan. Jag har varit hos min bästa vän, så åkte henne i lördags tror jag. Lördags. Så han hade lite att umgås med henne och hennes son. Och hennes lilla bror Tintin. Och lilla ängeln som vi kallar Frida. Hon är extremt sjuk nu också. Och jag gick fram och åkte hem idag. Det var ju lite från jobbet. Men imorgon så är det jobbet. Och jag hade gärna stannat kvar hos henne, men ta hand om henne. Jag var så sjuk. Jag har inte ångest för att inte stanna kvar, men jag måste jobba. Och det är det. Men jag har gjort väldigt mycket för henne. Jag tar hand henne så mycket jag kan. Men det var att jag inte tror att henne i lördags. Det blev så här spontant och blev så här tycker att jag hade köpt julkapp åt henne, så här är en pulsköp. Och jag brukar ju köpa det mesta till min bästa vän. Jag ska henne så överallt mycket. Hon betyder allt för mig. Jag köpte så här en mugg. Ja, så vi gissar, men i alla fall en mugg som diggar. Ett för olika lägen, eller två olika lägen, och så ett läge lyser. Jag kan lägga upp muggen på en film inne på min Facebook-sida. För Kemisvärd, så ni kan kolla på. Jag har köpt även en tavelfinne och ett hjärta. Med några text på. Ja. Så och nu är det bara det är inte kvar till julafton. Det är 27 dagar kvar till julafton. Jävlar. Ja. Men det var att jag skulle säga jul med min flickvän. Jag är ju singel, så det är ju dag liksom. Ja. Så jag är singel. Och jag ska ha barn med också. Ja. Vi får se vad som händer fram till nu. Det är inte att vi är tillsammans längre. Men jag menar på att vi ska flytta in i den nya lägenheten. Men vi har flyttat in det själv. Men ja. Det blir så här. Det blir alldeles som att planera. Så jag får ta det över som kommer. Även om vi ska ha barn nu får vi ha slut, så får man ju lösa sig det bästa av den situationen. Så det är... Vi får se. Jag flyttar till Trollhättan nu hos sin mamma tillfället. Jag kan se vart jag flyttar. Det är så som är ibland. På väg hem. Och kallt ut också. Nu så kan jag inte in och snö. Men det börjar bli väldigt kallt upp och det börjar falla in på träden. Ja, det är inte bara så det är. Jag försöker uppdatera så mycket som möjligt med den här bloggen som jag gör nu då. Jag försöker uppdatera kanalen här, även om jag inte har så många prenumeranter, men... Yes.
semester. Det är alltså, jag har så mycket annat för mig också, så det blir inte att jag kommer på att lägga upp någonting på kanalen. Men jag försöker komma på så mycket jag kan lägga upp och det jag gjort, låtar och covers och ja. Och många har tjatat på mig att jag ska göra en ny julkalender. Men det har jag sagt nej till. För nu, alltså, det är väldigt kul att göra en ny julkalender. Alltså, det är bara att komma på vad man ska säga och göra. Och sen lägga upp avsikten och regera och klippa dem bak. Det kan hända att jag kanske gör något lite julspecial på kanalen. Men vi får se vad som händer. Jag lovar ingenting. Nästa år så ska jag försöka uppdatera kanske så mycket jag bara kan. Den nya längden är just nu väldigt stressigt med packning och grejer och... Sen ska min lägenhet besiktas. Och folk som ska komma och kolla på den. Det är oväntat att det är ganska många fina, goa repor i golvet. Packat golv och det är en hel del hål. Och ju längre in blev det nyrenoverad sen 2 år tillbaka. Skrev min bästa vän där också. Stanna vid Bäckebosmot. Ja, nu är vi i Bäckebosmot här. Ja, då är det bara en sista plats innan jag ska backa från. Ja. Ja, alltså jag vet inte. Man får ta en sak i taget, just det, så det är väldigt mycket att tänka på med flytt och besiktning och lägesvisning och sen är det mitt jobb då och sen julafton och sen är det ju då i januari som jag kan softa, men sen så är det någon gång i november ska jag säga, i februari då ska jag flytta. Så kommer jag så göra sin hemmasta där, den nya lägenheten och fixa dem och packa upp allting och sådär och det. Så ja, det är väldigt mycket att tänka på. Och ja. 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 Men ja. Bara kolla vilket så att jag har 19.9 men jag ska kolla. 60% på batteriet, ja. Ja, men. Så är det. Jag syns så jävla dyrt att åka buss också för Orust. Jag har ju offrat Orust, men jag ska byta från Orust till buss där till Sesund. Men så hade 500 på kontot. Jag har 300 kvar. Det kostar liksom typ 100. Alltså, ja. Det är lite som fan alltså. Jag har sagt att jag var ungdom. Men nu säger jag att jag var vuxen. Nu så är i och för sig jag räknas jag som vuxen utanför jag är 28 år gammal. Så då räknas jag så jag är som vuxen. Och inte ungdom. Så att jag... Det är så jävla drit när jag byter bussar. Jag önskar mig att man var pensionär som åker gratis. Ja, mina damer och mina herrar och icke binära. Nu håller vi på att packa plan. Då syns en av plats. Eller ja, nästan. Det är Nisse som är en av Nisse Eriks terminalen. Ja. Är det? Ja, men jag får väl lägga av den bloggen här och den bloggen, det är inte bloggen, bloggen. Så hörs vi. Och ja, då ska jag skicka upp till era nummer. Karen. Så glöm inte att gilla, prenumerera och glöm inte att plocka i ringklockan också. Ifall du är ny. Och även fast inte ni och du glömt att plocka i ringklockan så gör jag gärna det så du får avisera er när jag lägger upp en klipp. Så. Ja, jag kan inte säga.